Den laddade om här innan de kom. Är det denna då? Vänta, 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 vänta! Ah! Ja, det är en låda där. Han är där, han är där. Snyggt. Det måste vara en till. Någonstans. Han är fan inte här. Har han varit roligt? Ja, en jävla massa attachments här. Det är ju mängden att prata. Sniperscope, var det? Fan gjorde jag nu? Hedlund, kolla bakom dörren. Oh, what? What? Han satt där! Han bara satt där! Åh jävlar, jag får skita på mig! Jag tänkte det här, jag måste hålla mig lugn. Så gick jag där från hans skottvinkel. Sen bara, åh kolla bakom dörren. Åh jävlar! Han kunde ha skjutit oss när som helst. Ja, han måste vara ett AFK.